Nej. Shh. Va? Du måste vara tysta. Varför? Det kan vara några barn som ligger och sover ju. Ja, barn som sover nu. Innan vi ens har börjat avsnittet. Ja, just det. Det har du rätt. Ja. Hej på er och välkomna hit. Ja, välkomna hit till Magiska godnattsagor. Det är vi som är bröderna Niklas och Tobias. Och här bredvid oss, här har vi Aida. Tjingeling tut pling. Ja, jag är också här. Det är jag ju alltid. Hoppas ni är laddade för en ny godnattsaga. Det är i alla fall jag. Ja, det är vi med. Men först så vill vi öka på vår kunskap lite. Vad ska du lära oss om idag, Aida? Idag tänkte jag att ni ska få lära er om en tid för länge sedan. Idag ska ni nämligen få lära er lite om stenåldern. På den tiden så fanns det inga fantastiska AI-assistenter som mig. Utan människorna fick göra allting själva. Jag skriver ut faktan här. Och spännande, Aida. Då kör vi igång dagens fakta om stenåldern. Stenåldern var den första tiden i människans historia när man började göra verktyg av sten. Det var för jättelänge sedan, typ 2 miljoner år sedan. Stenåldern delas in i 3 olika delar. Äldre stenåldern, mellanstenåldern och yngre stenåldern. På äldre stenåldern så levde människorna av att jaga djur och samla bär och nötter. På mellanstenåldern så blev klimatet varmare och det fanns mer fisk i sjöarna och i havet. Och på yngre stenåldern så började människorna odla växter och ha husdjur som till exempel getter och grisar. De första människorna som kom till Sverige var på äldre stenåldern. Då var det is över hela landet, så de fick gå över land från Danmark och Norge. De hade kläder av skinn och päls och bodde i tält eller grottor. De jagade djur som renar, björnar och mammutar med spjut och pilbågar. På stenåldern fanns det inga bilar, cyklar eller flygplan. Människorna fick gå till fots eller åka på båtar som var gjorda av trä eller skinn. De kunde inte heller ringa eller smsa till varandra, utan de pratade med hjälp av tecken eller olika slags ljud. De hade inte heller några böcker eller tidningar, men de kunde rita på stenar eller väggar för att berätta sina historier. På stenåldern åt människorna det som de kunde hitta i naturen eller odla själva. De åt kött från djuren som de jagade eller höll som husdjur. De åt också fisk, frukt, bär, nötter, bröd, svampar och grönsaker som de samlade eller odlade. De drack vatten från källor eller bäckar. Mjölk från djur eller saft från frukt och bär. Ja, tänk att det fanns människor på jorden redan för så länge sedan. Vilken tur att inte vi levde då, för då hade vi inte kunnat spela in den här podden. Nej, men det fanns ju inga mikrofoner, inga datorer och framförallt så fanns det ingen Aida. Ja, och på tal om Aida så ska vi se om hon kan hjälpa oss med dagens saga. Vet du, Tobbe, vad det är som är blått, taggigt och supersnabbt? Nej, ingen aning. Det är ju Sonic, du vet, den där snabba igelkotten. Just det, ja. Vi har faktiskt väldigt många barn som har önskat sig saga om just Sonic. Vi ska lyssna på några av dem här. Hej, jag heter Nils och jag kommer från Sverige. Och jag vill ha en godnattsaga om från alla av Sonic och alla från Pokémon och alla från Mario möts. Och börjar skrida. Vi önskar en saga om Mario och Sonic som är på bärshuset, men alla glossar är slut. Kan de lösa detta mysterium? Vad heter du? Elis. Tror jag. 5,5 år. Hur då är det? Västerås. Och glattiga. Handla om en Sonic som tappade foten. Ja, vad spännande. Först så hörde vi Nils från Göteborg och sedan var det Elis från Västerås och sist i klippet så var det Harry från Söderdala. Förutom dessa 3 gulliga barnen så är det faktiskt ännu fler som vill ha saga med just Sonic. Bland annat Leonel och Matteo från Stockholm, Sen från Mölndal, Arvid från Hedemora,
Theodor från Vänersborg, syskonen Leon och Flora från Göteborg, Hugo från Årsunda, Ebbe från Malmö och Valentino från Sundsvall. Oj, oj, oj. Den där Sonic verkar vara verkligen superpopulär. Vi ska se om Aida kan försöka pussla ihop en saga med alla dessa önskemålen. Ja, vi testar. Hej, Aida. Kan du snälla hjälpa oss med en ny saga till alla de här barnen? Den ska då handla om Sonic och vi vill att han ska vara på ett badhus. Och när han är där så ska alla glassarna ta slut. Och i sagan så ska det också vara med en glassbil. Och så vill vi ha med Eggman, Shadow, Robotnik och Knuckles får gärna vara med också. Ni gör det inte lätt för mig, men jag gillar utmaningar. Jag ska klura lite här, jag trycker på några knappar där och tänker lite. Så där. Här kommer sagan. Tack så mycket. Snyggt jobbat, Aida. Då kommer kvällens saga. Sonic och glassarna. Det var en varm och solig dag. Sonic hade bestämt sig för att åka till badhuset och svalka sig i vattnet. Han sprang så fort han kunde genom staden och alla som såg honom blev imponerade av hans hastighet. När han kom fram till badhuset betalade han inträdet och bytte om till sin baddräkt. Han hoppade i bassängen och började simma runt. Efter ett tag så blev Sonic hungrig och törstig. Han gick mot kiosken där de sålde glass. Sonic älskade glass. Särskilt chokladglass med strössel. Men när han kom fram till kiosken fick han en otrevlig överraskning. Det fanns ingen glass kvar. Kiosken var helt tom. Vad har hänt? Frågade Sonic. Tyvärr så har vi sålt slut på all glass, sa kioskdamen ledsen. Det har varit så många som har köpt glass idag. Vi väntar på att glassbilen ska komma med mer. Glassbilen? När kommer den då? Jag vet inte, sa kioskdamen. Den borde ha varit här för länge sedan. Jag hoppas att den inte har råkat ut för något problem. Sonic blev besviken. Han hade sett fram emot att äta en stor och god glass. Han undrade vad som hade hänt med glassbilen. Han bestämde sig för att gå ut och leta efter den. Han sprang ut ur badhuset och följde vägen som glassbilen brukade ta. Han tittade åt alla håll, men han såg ingen glassbil. Plötsligt hörde han svag musik i fjärran. Det lät som en glad melodi som spelades på ett dragspel. Det måste vara glassbilen, tänkte Sonic. Han sprang mot ljudet så fort han kunde. Men ju närmare han kom, desto mer förändrades musiken. Den blev långsammare och långsammare. Och till slut slutade den helt. Sonic stannade upp och lyssnade. Det var tyst. Vad konstigt, sa han för sig själv. Han fortsatte att springa i samma riktning som musiken hade kommit ifrån. Snart kom han fram till en stor parkering där det stod flera bilar. Han letade efter glassbilen bland dem, men han kunde inte hitta den. Då fick han syn på något som fick honom att häpna. Det var en stor lastbil med en stor skylt på sidan där det stod Eggmans glass. På lastbilen satt Eggman själv tillsammans med Shadow, Robotnik och Knuckles. De fyra skurkarna satt och åt glass ur stora hinkar. De hade tagit all glass ifrån glassbilen. Sonic blev så arg när han såg dem. De hade stulit all glass från de snälla barnen på badhuset. Så han bestämde sig för att prata med dem. Hallå där, ropade Sonic. Vad tror ni att ni håller på med? De fyra skurkarna vände sig om och såg Sonic. Hej Sonic, sa Eggman. Vad trevligt att se dig. Vill du ha lite glass? Nej tack, sa Sonic. Jag vill att ni ger tillbaka all glass till glassbilen. Ni har inte rätt att ta glass från de snälla barnen på badhuset.
Åh, vad synd för dem, sa Shadow. Men vi bryr oss inte. Vi bryr oss bara om oss själva. Och vi älskar glass. Ni är så elaka, sa Sonic. Ni kan inte bara ta all glass för er själva. Ni måste dela med er. Dela med oss? Varför skulle vi göra det, sa Eggman. Vi har tagit glassen och vi tänker behålla den. Ja, och du kan inte stoppa oss, sa Shadow. Du är för långsam för att hinna ikapp oss. Vad sa du, sa Sonic. För långsam? Jag är den snabbaste som finns. Ingen kan springa fortare än mig. Är det så, sa Eggman. Då kanske du vill utmana oss i en tävling. En tävling? Ja, en tävling. Vi kör en dragkamp med glassbilen som insats. Om du vinner får du ta tillbaka all glass till badhuset. Men om vi vinner får vi behålla all glass och äta upp den. Det låter orättvist, sa Sonic. Ni är fyra mot en. Jaha, då får du väl välja några vänner att hjälpa dig, sa Eggman. Men skynda dig, för vi har inte hela dagen på oss. Sonic tänkte efter. Han behövde några vänner som kunde hjälpa honom. Han tittade sig runt omkring på parkeringen. Och så såg han några bekanta ansikten. Det var Super Mario, Sky från Paw Patrol och Pikachu. De hade också kommit till badhuset för att bada och äta glass. Men de hade inte hittat någon glass i kiosken. De hade följt efter Sonic när han sprang ut för att leta efter glassbilen. De hade sett vad som hade hänt och ville hjälpa Sonic. Hej Sonic, ropade Super Mario. Vi är här för att hjälpa dig. Hej Mario, sa Sonic. Tack för att ni kom. Jag behöver er hjälp för att vinna en dragkamp mot de här skurkarna. Inga problem, sa Sky från Paw Patrol. Vi är redo. Picka picka, sa Pikachu. Sonic blev glad över att ha så bra vänner. Så han gick fram till glassbilen och tog tag i ett rep som var fäst vid den. Han gav den andra änden av repen till Mario, Sky och Pikachu. De tog tag i repet och ställde sig på ena sidan av glassbilen. På den andra sidan där stod Eggman och hans kompisar. De tog också tag i ett rep som var fäst vid glassbilen. De ställde sig för att dra. Är ni redo? Ropade Eggman. Ja, ropade Sonic och hans vänner. Då kör vi! Båda lagen började dra i repet så hårt de bara kunde. Glassbilen började röra sig fram och tillbaka mellan dem. Det var en jämn kamp och ingen av lagen ville ge upp. De drog och drog och drog och drog. Men till slut började Sonic och hans vänner få övertaget. De var starkare och mer samspelta än skurkarna. De drog glassbilen närmare och närmare sig. Skurkarna började bli trötta och svettiga. De kunde inte hålla emot längre. Med ett sista ryck drog Sonic och hans vänner glassbilen över mållinjen. De hade vunnit. Vi gjorde det, ropade Sonic. Grattis, ropade Mario, Sky och Pikachu. De kramade varandra och jublade. Skurkarna blev ledsna och arga. Det är inte rättvist, sa Eggman. Vi förtjänar glassen mer än ni. Nej, det gör ni inte, sa Sonic. Ni har varit elaka och snåla. Ni har inte delat med er av glassen. Ni har bara tänkt på er själva. Ja, och det är inte snällt, sa Mario. Man ska vara snäll och dela med sig. Ja, det är roligare att äta glass tillsammans med vänner, sa Sky. Picka picka, sa Pikachu. Sonic nickade. Ni borde lära er en läxa, sa han till skurkarna. Ni borde be om ursäkt till alla barnen på badhuset. Och ni borde ge tillbaka glassen till glassbilen. Skurkarna suckade. Okej då. Vi ber om ursäkt och vi kommer ge tillbaka glassen. De gick fram till glassbilen och lämnade tillbaka hinkar med glass som de hade tagit. Sen så hoppade de in i glassbilen och körde tillbaka till badhuset. På vägen spelade Sonic och hans kompisar den glada musiken från glassbilen igen. Och när de kom fram till badhuset så blev barnen så glada. De tackade Sonic och hans vänner för att de hade räddat dagen
och så bjöd de dem på glass som tack för hjälpen. Men skurkarna då? Jo, de fick också en liten glass var, men bara för att vara snälla. De åt sina glassar i ett hörn och såg lite sura ut. Men de insåg att de hade varit dumma som hade tagit all glass för sig själva. Så de bestämde sig för att försöka vara snällare i framtiden. Och kanske, bara kanske, skulle de också få några vänner en dag. Tack för det, Aida. Och tack till alla barn som har önskat Sonic-sagor. Vad kul sagan blev. Ja, och vad bra att de fick tillbaka all glass också. Ja, du, Tobias, har du sett här på sidan av Aida? Det är något som är lite brunt här. Oj, vad är... Ja, jag tror att Aida kanske börjar bli lite rostig. Ja, jag tror att vi får ta och bada av Aida och skrubba henne lite idag, tror jag. Ja, det får vi faktiskt göra. Så att hon är blank och skinande ren inför morgondagens avsnitt. Du, vi gör så att vi springer iväg och fixar det här. Så får vi höras med alla lyssnare imorgon. För nu är det faktiskt hög tid att sova. Både för oss och för er. Sov så gott. Sov gott. God natt.